Då tar vi med fötterna. Och så tar vi med händerna framför oss. Aj, ja. Aj. Jag vet inte, och kanske rycka millimeter den rörde på sig. Inte blomma ens som föll av. Nej, det var inte så stor. Det var bara en millimeter. Jag såg det härifrån. Nej, nu en gång till. Vi överdriver lite grann. En gång till, snälla, vi dör ju midsommarafton, då gubbar. Nu tar vi det en gång till, böj på knä. Här går det bra. Katrin, jag tror det var Arvid han tjuvstartade. Det är din son. Ja, Arvid. Arvid, one of my colleagues, he was the first one jumping up when all down were down. So we have to change it one more time because of him, Arvid. Arvid, det är okej för den här gången. Arvid tjuvstartar lite, men det är okej. Vi tar väl en gång till bara för Arvid. Böj på knäna då. Den här kommer bli bra. Oj, oj, oj. Ni har varit helt fantastiska, både folkdansen Lindviksdal och alla ni som har varit med och dansat under den här regniga dansstunden. Vi kommer tillbaka och nu ska jag tjuvlutta.